tillsammans, vi har Crazy Banana med ny video. Och som ni har sett på titeln så ska vi göra en turnering med mina kompisar är väldigt glada. Det här är alltså tredje året i rad vi gör den här turneringen. Och nu ska vi alltså gå igenom ett varv vilka som är med i den här turneringen. Så vi börjar med... Jag heter Alex. Alex heter han. Anonym, heter du Och det är alltså tredje året vi kör den här turneringen. Så vi börjar med ett varv runt och se vilka som är med den här gången helt enkelt. Vi börjar längst bort här. Jag heter Alex. Alex. Ja. Hannibal. Christian. Siavash. Hugo. Angelo. Jag heter Erik. Alla vet vem jag är. Lägg tag live på honom. Vidar. Oskar. Vad hände Vidar? Jag tappar hjärncellen. Kan du tappa runt bort i tanda? Vi ska alltså börja lotta nu vilka som ska möta vilka. Så ja, är ni taggade eller? Jaaa! Okej, första spelaren kommer att vara Christian! Tjena, berätta lite om dig själv. Jag heter Christian, jag är 15 år, följ mig på Instagram. Hur tror du den här turneringen kommer gå? Det som händer, det händer. Du tror inte du kommer vinna, du bara kör. Vem vet, det som händer, det händer som sagt. Gud vet bara. Exakt. Ja, men vill du hälsa tittarna något sista? Bror, följ mig på Insta, länken finns i beskrivningen. Ja, det var det. Fan vad kul. Och Christian ska alltså möta Mio! Mio! Ja, andra matchen kommer att vara Siavash! Och Siavash kommer att möta... Blir det jag för tredje året i rad, du är riggad. Vidare! Okej, tredje matchen kommer att vara Oscar! Oscar ska möta Hannibal! Nej, du kommer att slå motkötta. Nej, grejen är, jag är nog sämst på FIFA, jag ser det Ogge. Jag är sämst. Fjärde matchen och den här sista kommer att vara Erik! Ja! Alex! Vem där tror du är Alex snabbt? Nej, alla, jag hämtar dig! Erik ska möta Angelo! Yeah! Och det betyder att den femte matchen kommer att vara Alex och... Okej, nu går vi igenom vilka som ska möta vilka. Det är alltså jag mot Christian första matchen. Sen andra matchen kommer att vara Vidar mot Siavash. Vad har vi då? Mot huvudet. Det har vi, det fixar vi sen. Sen tredje matchen kommer att vara Oscar mot Hannibal. Och sen är det Angelo mot Erik. Och sista matchen kommer att vara Alex mot Hugo. Wow! Så! Så skriv i kommentarerna vem ni tror kommer vinna. Så sätter vi igång första matchen. Jag mot Christian. Okej, första matchen. Jag mot Christian. Då ska vi alltså slumpa. Man slumpar tre gånger. Så du börjar. En, två, tre. Ah, för helvete. Ja, men de är bra. Kolla nu. En, två, tre. Ah, två city. Tjena dig. Tjena fan, tjena. Ja, kan du berätta lite om dig själv? Ja, jag tror förhoppningsvis så vet ni mesta vem jag är och ja, kan berätta lite kort. Jag heter Mio, kallas även för Grace här på YouTube och är 16 år och bor i Solna. Så ja. Nice, nice. Och hur tror du det kommer gå i turneringen här då? Har du någon vinna eller? Hur ska jag möta Christian? Jag tror jag kommer vinna. Och förhoppningsvis vinner jag nästa match och sen finalen såklart. Så ja. Jag kommer vinna hela skiten tror jag. Och är någonting du vill säga till dina följare? Nej, jag gillar den här videon för mer turneringar och såna här grejer. Mer videos med mina kompisar och så vidare. Så kommer till något kul och hoppas ni gillar den här videon. Så, ja. Oh, tack så mycket här. Kan jag få en handskakning också? Varsågod. Tack så mycket. Okej, okay, city mot city alltså. Fan vad roligt. Nej! Om min mamma... Det är fin början alltså. Robert, vad gör du? Hä? Åh, vad bra! Scorpion! Dabba! Nej! Ja, men sluta, vad fan håller du på med? Ska vi inte dricka kör vi? Ja, där har vi det! Tremålsregeln, tack för en bra match. Ja, du kan börja då. En, två, tre. Ajajaj! Vilket lag är jag? Han har glömt vilket lag han är. Det är fuck, vad skillnad det här! Jag fick perfect shot, såg du? Nej, du kanske ska stå. Straff! Straff! Ursäkta! Ah, vi grät kort! Ah, vi grät kort! Vad är det här? Bror, i skottknappen! Men bror! Så du högt han hoppade! Ah, ursäkta! Straff! Vadå straff? Det var igen! Ah, Vidar har sin straff. Han kliver fram med Robert Lewandowski från Polen och han räddar sig. Hej, här. Snyggt. Vart är någon presenter? Oh yes! Ah, fuck!
Vad händer? Vad händer? Ja, tack för den här goda matchen. Tack för vinsten. Bra spelat. Det var jävligt dåligt spelat, men det visste jag. Måste man ju tre på att välja? Tre. Måste jag tre. Det är mitt favoritlag också. Det är jag alltid spelar med. De är bra. Otatten, vi tog ju lika bra väl. Hej! Hej! Ut med turken! Hej! Ut med turken! Hej! Nej, grabbar, sluta! Ut med turken! Hej! Ut med turken! Hej! Jag heter Angelo, 16 år gammal. Är du bra på FIFA då? Ja bror, jag är den bästa. Kommer du vinna den här? Ja, det kommer jag 100%. Kommer det. Vad vill du hälsa mina tittare? Jag vill hälsa subscriba, likea och kommentera där nere, you know. Ha en bra video. Tre gånger. En, två, tre. Ah, bo, vilken match, Juventus Bayern. Erik, ge mig barmhärtighet. Yeah! No way! Jag ska inte åka till mål här. Fuck's sake! Cristiano Ronaldo! Ja, jag har bra första halvlek, 2-0. Jalla grabbar! Ja, vi läser, jag tror vi läser om. Läs min snabba cash. Berätta lite om dig själv. Jag heter Alex. Hur gammal är du? Jag är 15 år. Ja, hur tror du kommer gå i den här turneringen? Inte bra alls. Inte bra. Nej, vill du hälsa tittarna något? Ja. Vad för något? Nej. Vill du inte shoutouta dig själv eller? Nej, det är inte. Ja. Okej, du börjar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vi kör bara. Va? Okej, nu ska vi lotta vem av dem som åkte ut som ska komma tillbaka in i tävlingen efter showen. Vi är fem och vi behöver vara ett jämnt antal. Den som går vidare till nästa omgång är... Siapa! Nu ska vi lotta nästa omgång och se vilka som möter vilka. Siavash! Siavash, första matchen kommer att möta. Och det blir vi där! Okej, andra matchen. Okej, okay, jag fick mig själv alltså. Vem är det som kör? Där kommer möta. Hanima! Nej, det är inte mitt namn! Det är inte mitt namn! Det är inte mitt namn! Det var inte mitt namn! Det var jag, lilla Hanima! Och det betyder att sista matchen i den här omgången kommer att vara Erik mot Alex. Okej, då lottar vi. Ja, kör då. Alla fan! Okej, lycka till. Yes! Hejdå! Pogba! Där har vi! Aj! Vad skjuter du mig? Fan vad det där. Hola, så hola. Jag förstår att jag ska säga det. Fuck dig och din... Fuck dig! Fram!
Hans! Fuck Hans! Nej men vad fan alltså! Han missar. Ja, så passar det. Ja, jag kunde ha hjälpt idag. Ja, det var kul. FAN! Kör han bara. Kör tre. Det ser bra lag. Jag får ju också rätt mycket. Kan vi byta på ett roll? Nej. Du känner 5-0 seger, eller hur? Nej, jag är ledsen. Jag kan inte uppföra det. Och sen är han så duktig. Nu är vi där. Ja, varför du sa det? Jag driver brorsan. Varför du sa det? Miss! Kolla så! Jag har lite med tur också, brä. Oh my god! Han är bad. Skill goal. Ey. Vad tur går. Jag skickar min spelare 4 gånger. Du kan göra det sittande. Japp, det var Tenas regeln. 1, 2, 3. Bye. Berätta lite om dig själv. Det känns bra. Det känns bra att du berättar lite om dig själv. Ja. Vad heter du? Jag heter Erik. Vad gillar du? Ja, jag gillar många saker. En sak är karate. Ja, hur tror du att turneringen kommer gå? Jag tror jag kommer köra final. Du kommer köra final? Ja. Kommer du vinna finalen? Det är 50-50. 50-50. Okej, vill du hälsa tittarna något sista? Ja, lyssna. Om ni tycker alltså att jag är bra, ni tycker om mig och så, skriv kommentarerna där nere. Hashtag Erik är bäst. Okej, okay? Då får alla godis. Så. Ja, tack så mycket. Du skrev det livet i katten. Jag svär, du skrev det skit. Ja, men sitt för. Nej, jag skiter direkt. Nej. Det räcker. Mio, vänta, Mio. Mio, han fuskar ju det målet. Nej, den här slog mig. Det var någon som slog mammas död räcke. Ser du? Hallå, nej, jag skiter. Replaya. Katten gick in under, jag är rädd. Bara säg det, ingenting, fortsätt. Oh my god! Visste du att cirka 3% av alla män som är i relation blir... Nej, jag skiter i honom! De blir bättre misshandlade av sin kvinna. Jag gissar på att jobba. Ja! Grabbar, alla barn som kollar på det här. Svart inte bra. Fan, står det 2-2. Oh my god. Okej. Okay. Du ska sveta. Tack vare ett självmål. Hej, bra gjort Henrik. Okej, nu har alltså bara 3 kvar i turneringen. Hey. Och det är ju ett ojämnt tal, så därför kommer vi lotta vilken person som går direkt i final och vilka 2 som ska mötas om en plats i final. Och det är alltså Erik, jag och Vida. Ja, det är jättebra! Som är kvar, och om Erik gått i final nu, då... Då måste han ha kört. Då skjuter jag. Vi kommer lotta de 2 som ska köra, och sen den som är kvar blir går alltså i final. Så, nu kör vi. Vidar, ge mig Erik. Vidar, nej! Han får inte gå till final. Ja, jag vet. Jag hoppas det. SM Gold! Alltså, han är så fucking dålig! Det här är riktiga finalen. Berätta lite om dig själv. Vad ska jag säga? Benman är driftig. Vad heter du? Jag heter Vidar. Jag är 16 år. Spelar fotboll. Lever livet. I Stocksund. Stocksund. Ja. Fan vad kul alltså. Var det något mer eller? Hur tror du turneringen kommer gå? Alltså lyssna. Jag tror det blir som förra året. En enkel vinst liksom. Det har inte varit några svåra motståndare hittills. Jag tycker ingen är sådär riktigt bra. Liksom. Det finns en grabb som heter Mio. Så jag har hört att han är ganska sketen och sådär. Men ja. Liksom. Jag tror det blir vinst alltså. Helt ärligt för mig. Ja, vad vill du hälsa tittarna då? Sista grejen. Jag vet att tittarna bara gå in på min Snapchat och Instagram. Finns det i beskrivningen. Vi bryter där. Nej, där. Det står det här och liksom. Ha det bra, gilla och kommentera. Så ni vet vem jag är. Jag är Vidder. Vi kör. Ja. 1, 2, 3. Madrid. Okej, det här är typ den riktiga finalen för Erik. Erik är inte värdig att vara i final. Alltså så jävla bullshit. Du driver. Du måste ha med det här. De blev en sunshine. Zapata, nick mål. Ska du koppla?
nej, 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 nej. Det han missar bollen. Du suger min dachri ut ikväll, asså. Nu är det alltså final. Det är alltså Vidar och Erik som har kommit. Men i alla fall, jag är bäst. Ska Vidar vinna för andra året? Det tror vi alla på. Kom igen nu Vidar, nu kör vi! Om Erik vinner det här, då hoppar jag. Om det blir mål. Blir det mål? Du är där. Då tycker han har makeup sex. Jag fick aldrig katten i huvudet. 1-0 i finalen till Vidar. Tjalalalala. Första halvlek så sa 1-0 till Vidar som förväntat. Förväntar mig typ 2-3-0 egentligen, men 1-0. Bra, jag missat mycket. Du kan försvara lite. Jag har missat mycket, det är den här busharen som jag menar vad han har fått ut. Aj. Åh herregud. Straff! Yes! Jag fick rädd. Va Jesus? Oh my god. Ursäkta, vart spelar Kurdistan? Har man tillbaks eller? Nej. Vilken räddning! Två tilläggsminuter i finalen. Stats 1-0. Saxons farsa. Okej, spela ett baseball team som alltid vinner, men varje gång du spelar så är det... Vidar kommer att vinna för andra året i rad. Om inte Erik gör ett mirakel i sista minuten. Vilket han inte gör. Vidar är vinnaren 2018. Och... Jävlat! Ja, då var denna turnering klar. Turneringen 2018. Vi har alltså Vidar som vann för andra året i rad. Han var ju förra året också. Han förtjänar inte. Han förtjänar faktiskt att vinna finalen. Men matchen innan det tycker jag. Erik förtjänar inte. Nej, Erik förtjänar inte att vara i final. Men i alla fall, Vidar är vinnaren. Och ja, tack för att vi kollade på den här videon. Gilla för mer, gilla för nästa år. Och adda mig på Snapchat, Instagram för att jag är vinnaren. Han är i total. Det är ju snäva. Adda mig med. Adda mig med Erik Vinton. Lägg oss i description. Precis, vi gör så. Visst, lägg våra grejer. Vi gör så. Prenumerera på kanalen, missa med mig. Så får oss bra. Då Vidar! Så hörs vi i nästa video. Ha det bra allesammans. Skitdåligt. Du måste ta med. Skitdåligt.